Provkörning pågår. Träffar ett gäng med trevliga grabbar här som gärna vill prova min Tiger. Ja, du som har kört här nu då. Har du något att säga om den här hojen? Gasa inte på broar. Aha. Mycket kraft, mycket kraft. Mycket kraft. Mycket kraft. Helvete vad roligt. Och 180 emellan så har vi. Ja, perfekt. Småbarnsförälder. Var tog han vägen? Körde han i kull? Nej, nu kommer han. De är gjorda för att ligga ner. Nu kommer han igen. Kolla leendet. Det är en trevlig bekant. Säg något. Var han bra eller? Superskön. Ja, var det. Superskön. Tack så mycket.